Jag vill bara varna känsliga tittare för den här videon kommer bli äcklig. Det kommer vara creepy stuff och om du är känslig, kolla inte på den här. Det kommer vara mumisar och skelett. Riktiga skelett och mumisar. Heter det mumisar? Mumier. Nu är vi vid museet. Det är jättestort. Jag trodde att man sa ass-heat, men tydligen ska man inte säga ass-heat. Och jag bara, oh, really nice ass-heat you have in the car. Ja, ja, jävla. Man skrattar lite. Gå in och kolla på olika playlists och umgås med mig på det sättet om du vill. Via dataskärmen. Hej och välkomna, det här är jag. Jag är 28 år gammal just nu när jag spelar in den här videon. Jag heter Julia, jag har de här diagnoserna och de identifierar inte mig för att jag har också en personlighet. Ja, välkommen in. Idag ska vi gå in på dag 2 i USA. Första videon, om du missade den, handlade om när vi tog oss dit och det gjorde en lite så här på spåret grej. Att man skulle få gissa sig fram. Om du inte sett den alltså. Gissa sig fram vart vi mellanlandade och vart vi hade som destinationstopp. Nu till dagens video. Nu ska vi åka till ett museum och kolla på en dinosaurie som heter Subaru. Som är hur många miljoner år? 14. Ja, och det är bara äkta liksom. Lätt, inte plast på något sätt. Och det är världens äldsta. I USA är det tydligen inte krav på att man ska ha lyser på bilen igång. Och då blir jag så här, va? Varför inte? Såklart ni ska se hur våran frukost var. American breakfast. De serverade två olika juice, olika Cheerios med olika färger och smaker. Och sen sockerkaka varje dag. Som ni ser här så är det olika typer av marmelader. Färg, jordnötssmör, bullar, Philadelphia, olika smaker, jordgubb och vanlig. Det var en liten del av frukosten. Och sen så fanns det köttalternativ också, men det var ju ingenting jag kikade närmare på. Mitt emot är det en arena. Och där är ingången. Alltså, pump it. Louder, pump it, louder. Och här är ju. Vi har köpt City Pass och då får man gå på de två. Och sen så välja, hur många av de här, sorry? Ja, tre står det där. Yeah, excellent. Hur många ska man välja? Det här är typiskt mig. Typiskt mig. Prata innan läsa. Ja. Yeah. Vi har kommit in och det är jättestort. Man kan vara under den. Välkommen. Största djur som har gått på jorden. Jag hade lite tanke om så här, ah, men ska jag spela in varje gång jag går på toaletten? Sen bara, varför? Och sen bara, men jag, det går ju inte för jag har ju varit på hotellet några gånger också. Men jag bara, ah, men varje gång på offentliga, men det bara, nej, alltså gör det. Lägg av. Nu är vi på en utställning om Europas kungar, eller kungahus. In America. Kolla vad gammal. 8000 år. Ja. Från Kroatien, Hungary och Makedonien. Här är en kvinna som begravdes med jättemycket smycken och det betyder att hon har hög status. Och de honored her. Så här såg det ut. Förr i tiden så gjorde man tydligen skar ut saker i lera som man sedan kunde gjuta, typ yxblad och sånt. Så hällde ner sån här material i de här formerna så att det blev mönster, inte mönster men ja, formen.
det här museet har samarbetat med ett annat museum i Europa, eller många olika museum i Europa, så därför finns till exempel saker från Ungern och Rumänien här, för att de länderna har fått saker från USA som gjort ett utbyte. Det är häftigt att de här sakerna är från, ja men typ bronsåldern. Alltså kolla vad gammal. Och att den är så bevarad. Att det är småhjul som till och med sitter liksom på. Som kan rulla. Ja, det är häftigt. Och ändå kan inte amerikanerna säga tre länder i Europa. Även om de har utställningar om det. Kroatien. Kroatien. Men väldigt mycket från Ungern och ja, till exempel här. Och Rumänia. Och att de la ner så mycket tid på att till exempel göra alla mönster i svärdet. Och till exempel mönster i yxan. Och det här är från bronsåldern. 1700. Varför är det baklänges? Aha, okej, okay, förstår. Det här är ett armsmycke och den är alltså så himla stor. Tänk att ha den på armen. Och vi pratade precis om, undra hur mycket blod, typ svärd och yxorna har smakat i sina år. Ja, det är läskigt. Så nu vill jag varna dig, det kommer ett skelett alldeles strax och det är riktigt. Nej, Saga. Här är ett ypperligt tillfälle att visa där jag tycker att jag känner mig lite obekväm i hur jag förklarar grejer. Men genom att säga det högt så blir det bättre. Och jag ska inte behöva skämmas av sådana saker, inte du heller. Så säg det högt så kanske det är lättare från hjärtat och du passerar det hela. Men Saga, vad vill du? Kom, ska vi mysa? Det kommer här. Tänk om, alltså det här hade inte funnits i Sverige. Det är lite kul med USA. Inte att det är ett dödsklätt, utan att de är inte så himla typ strikta. Och i Sverige hade det varit gravfridsbrott om museet hade haft det. Det var ju nyligen som det var någon skola som hade ett riktigt sklätt. Och den kremerades och sattes i en grav då. Så i Sverige har vi inte såna här grejer. Även, ja, då blir det så här replika av saker som de hittar. Inte the real stuff för att det är gravfridsbrott som sagt. Så det här var väldigt häftigt att se. Men lite obehagligt. Och det kommer nu. Här kan man se en grav. Och här är den riktiga graven. Apropå smycken eller utsmycknad. My bitches who's loving jewelers. Här kommer lite smycken i alla fall. Måste jag alltid sluta varje klipp med eller haha, okej. Okay. Kolla vad de har smyckat ut pannan till exempel. Det här är ett örhänge. Gud vad häftigt. Kolla vad stort det är. Ändå. Och det är från Iron Age. Först gick vi in på First Kings of Europe. Nu ska vi gå in på Bloodsuckers. Den här utställningen är jättekonstig, för det handlar om så här bloodsuckers. Tänk att ha en utställning bara djur som typ suger, typ loppor.
suger blod. Loppor, fästingar, myggor, blodiglar. Vampyrer var också en del av utställningen. Det tycker jag var jättekonstigt. Men det är så här saker som kommer och hälsa på till museet. Eller vad man ska säga, så länge utställningar. Så vissa saker hade de ju hela tiden, men vissa saker var på besök liksom. Läxan. Så här ser en blodigel ut. Jag som verkligen ogillar myggor. Jag tycker myggor är mycket värre än fästingar. Här har vi en fin. Här har vi den. Look like here. Yeah. Det är trenderna. Alltså de här är så himla obehagliga. Jag blir så här. Skaka, inte skaka men ryser på riktigt hela kroppen. Alltså jag får, alltså, jag får en gåshud på riktigt. Usch, obehagliga djur. Vad har vi gått in i för utställning egentligen? Jag har ingen aning. Här har vi en sån här levande som var i glasgrejen alldeles nyss. Alltså kolla tänderna. Här har de värsta korvfesten. Åh, oh, kolla ögonen. Näseflugor. Alltså jag kan inte släppa dem här. Little suckers. Kolla många flugor på grödan. Åh, fästingar på ekorren. Här är malaria-mygga. Inte så stor för världen. Malaria-myggan är i det här området. Och näst Nile virus, alltså den här myggan, hittar man i de här delarna av världen. Zika virus, det har jag inte ens hört talas om. Men det är också en myggjävel. Den här var jättestor. Jag har aldrig sett en sån stor fästing som inte har blod i sig. De i Sverige är mycket, mycket mindre innan de har sugit liksom. Han har lite träd här. Det kom sen. Ish. Ni får gärna pausa om det är någonting ni vill läsa. Ni kan se det här som en liten lektion. Ew. Mammuttön. Jättestor. Nu är vi inne på Amerikas någonting. Jag var precis inne i ett sånt där hus förut. Där inne. Det var bara väggar och lite krukor och sånt inuti. Här är hammare eller stone axe. Massa krukor. Ibland filmar jag för att sedan kolla tillbaka när jag kommer hem. För typ så att jag inte känner att jag hann med att läsa all text. Det tar lite längre tid. Så ibland tar jag foton bara därför och det känns nice. Så att man inte känner att man går miste om det bara för att man läser lite långsammare. Discover the America's largest city. Och det är bara att pausa om ni inte är med. Det är coolt att det liknade Rom. Aztec och Indians empires. Rom. Det är häftigt att veta att de här som är så liksom, ja, utåtpekande grejer kan grävas upp utan att förstöras från jorden som är läkt nedpressad under så lång tid liksom.
That's cool, I think. En semla? Men bara kolla den. Tänk att den har legat under jorden och folk har liksom skrapat fram arkeologer har fixat fram dem liksom. That's cool. An Indian family dressed for a picture. Saker av vass. Totempålar. Pelare. Oj, kolla. Det här är typ så här ekorrdräkt. Man ser massa ben och svansar. Sitter ihop. Tänk då en dåtida adhådare. Bara, oh, look a squirrel. Everywhere. Överallt. Och här har vi vinterkläder. Som indianerna hade. Det här är en headdress, alltså en hatt. En björnklor. Jättemycket och jättestort. Men häftigt. Vi kunde inte typ säga att vi var från Sverige för att vi var rädda för det här med koranbränningen och attacken i Bryssel. Jag tycker koranbränningen är poop. Och det har ingenting med videon att göra, men nu blev det. Du får se mig i två olika inspelningsdagar för att jag redigerar i fler än två dagar. Mer än två dagar. Alltså, det kan ta en hel vecka för mig att redigera en video. Nu har jag i alla fall en bra dator, så nu kommer det att gå amazing. Jag är jätteglad för det. Har ni testat att prata när man har hörlurar? Det är jättesvårt. För att man behöver typ höra vad man pratar om. För att typ känna... Det är jättekonstigt. Testa att prata med hörlurar på. That's weird. Därför har jag snett nu. Men resterande har jag haft på. Hur låter det då? I don't know. Upptryckvis. Se när jag redigerar. Med handen på hjärtat så ber jag om ursäkt för att jag clickbaitade er. Det blev en lite för lång video. Och jag känner så här... 17 minuter. Blir det kanske 18 till och med. Men that's enough. Vi behöver ta en till dag för att fortsätta med videon. Så del nummer 2 kommer komma nästa vecka. Och då ska vi gå in på mumisar och världens alla djur. Och summeringen av dagen. Dag nummer 2 i USA and Chicago. Så jag hoppas inte att du har blivit lack på mig under tiden. För att inte jag har levererat det jag skulle. Hoppas du har haft en trevlig stund. Och jag hoppas att du är med nästa vecka också. Awesome. Ha det bra. Gilla, kommentera, följ, bla bla. Slå på ringklockan så blir du notificerad nästa gång jag lägger upp nästa video. Och ja, det är två på den här då. Så, var inte hård mot dig själv. Personlig utveckling. Yeah, you rock. Hej.